Då är jag tillbaka med en ny nulägesinformation om hur coronasituationen har utvecklats i Lysekil. Vi har fortfarande få kända fall i Lysekils kommun. Vi har fått ytterligare ett fall på ett av våra äldreboenden, så vi har tre personer som är smittade av covid-19 i vår äldreomsorg. Våra lager av skyddsmaterial har fyllts på och vi har idag en ganska god tillgång på skyddsutrustning för våra medarbetare. Vilket gör att vi kan följa de rutiner som har tagits fram av Västra Götalandsregionens smittskyddsavdelningen. Vi har en viss personalfrånvaro inom omsorgen, vilket skapar ett tryck inom våra verksamheter. I övrigt är vi måttligt påverkade av covid-19 i den kommunala verksamheten. Du kanske själv känner att du vill vara med och göra en insats. Tillsammans med Arken i Svenska kyrkan finns nu möjlighet att delta som volontär. Det kan handla om mat, handla mat till gamla, hämta ut mediciner eller fungera som samtalsstöd. Om du går in på kommunens hemsida så hittar du information och hur du anmäler dig. Du kan också anmäla om du vill ha hjälp av volontärarbetare. Till sist så vill vi återigen informera om Folkhälsomyndighetens rekommendationer, vilket är väldigt viktigt att man följer. Om du känner dig sjuk, stanna hemma. Om du är 70 år eller äldre, undvik kontakter med andra. Avstå från träffar och möten i större grupper. Och avstå från onödiga resor, gäller även inom landet. Vi vill också att du följer den information som ständigt läggs upp och aktualiseras på kommunens hemsida. Tack ska ni ha.